Så gott folk, nu är det äntligen dags för prisutdelning. Vi har haft en helt fantastisk dag här i Karlstad. Närmare 800 besökare och jag kan bara känna en sån härlig stämning här inne i lokalen just nu. Så ni där hemma, att ni inte är här idag, nästa år får ni vara här och köra på. Ja, det har varit en lång dag för det tävlande. Klockan 07.00 i morse startade Håkan Karlsson i kök nummer ett. Han körde kallkök en timme, sen två timmar i varmköket och presenterade en väldigt trevlig anrättning. Sen har det lagats mat ända fram till 15.00 då Manfred Nilsson presenterar sina 14 tallrikar för juryn. Idag har vi en kock som går direkt vidare till finalen i Stockholm den 11 februari. Och då har vi en klar finalist från Helsingborg och vi kommer en klar finalist här från Karlstad alldeles strax. De 16 övriga tvåorna får spänt vänta till 24 november och förlita sig på sina poäng. Vi drar inte ut på väntan. Vi tar in de tävlande. Välkomna in! Håkan Karlsson. Jonas Lagerström. David Lundqvist. Johan Backeus. Sebastian Höckert. Tommy Eriksson. Jonas Karlsson. Kristoffer Bengtsson. Och Manfred Nilsson. Ja, för att vinna årets kock så krävs ju att man kan kombinationen och balansen mellan smaker, sötma, syra, konsistenser, det komplexa i matlagningen. Man måste vara väldigt, väldigt duktig på att sätta smakerna. Och dessutom så har vi här en smakjury och en metodjury som har bedömt dem under hela dagen som har gått. Jag tycker vi är välkomna in metod- och smakjury. Börjar med Stefan Karlsson, årets kock 1995. Paul Svensson, fotografiska restaurang Stockholm. Malin Söderström, restaurang Moderna Museet, restaurang Hjärta Stockholm. Henrik Nordström, Lyxrestaurang Stockholm. Elsa Lund Magnusen, vice ordförande LRF Värmland. Juryns ordförande Fredrik Eriksson, årets kock 87, Långbro Värdshus Stockholm. Håkan Törnström, Törnströms kök. Jonas Dahlbom, från åren i årets kock 96. Peter J. Skogström, årets kock 2006. Monica Sander, försäljningschef Arla. Stefan och Katanachi, hovtraktör Operakällan. Och Ulrika Brydling från Brydlings från Stockholm. Men innan vi talar om vem som är dagens vinnare så ber vi att förbjuda upp regionordförande från LRF Värmland, Patrik Olsson, som vill säga några ord. Ja, tänk att få stå framför den här noblessen och bli applåderad av allihopa. Vilken dag det har varit, hörrni. Så mycket matkunnande, så mycket matglädje och så mycket svett. Är ni nervösa här bak? Nej, nej, de har gjort sitt värsta. Tack alla 800 som har varit här. Tack alla flera tusen som har suttit framför datorer och medverkat och tagit del av den här fantastiska dagen. Och tack alla utställare som har visat upp våra fina värmländska varor. Några av dem får våra semifinalister nu som en liten gåva. Skogsstjärnan naturligtvis i form av en handduk från Klässbol. Lite lingon ifrån Torfolk. Vårt fina skrädmjöl och en kalkonkorv från Adelsnäs. Hoppas ni har mycket glädje av det. Därmed vill jag tacka från LRF Värmland och lämna tillbaka ordet till Anders. Tack mycket. En applåd. Och den som ska tala om nu då för oss vem som har vunnit, det är juryns ordförande Fredrik Eriksson. Välkommen fram. Tackar. Tack så mycket. Jag vill också tacka Karlstad, hela Värmland, självklart alla samarbetspartner till årets kock för en fantastiskt bra dag. Kul att vara i Värmland som är en stark tradition här med mat och mycket skog och svamp. Jättetrevligt att vara här.
Tack till en fantastisk restaurangskola. Jätteviktigt jobb ni gör och vi älskar att ni är med. Vi behöver er i framtiden. Ni är varmt välkomna in i en fantastisk bransch. Tack alla finalister. Det finns en vinnare. Ni har gjort ett fantastiskt bra arbete. Det är en jämn final. Vi har en tydlig vinnare. Tack Jörry. Tack Marie och Anders för ett fantastiskt jobb hela dagen. Nu hoppas jag att jag kommer ihåg alla tack här. På med glasögon. Det finns som sagt var en vinnare som går direkt till finalen i Stockholm. Sedan kommer vi då den 24 november meddela de sex övriga tävlande som går då till Stockholm 11 februari. Dagens vinnare, motivering. En anrättning man vill avnjuta på krogen som doftar nylagat och gott. Rätten har en härlig balans, samspel mellan råvarorna. Dagens vinnare heter Jonas Karlsson. Tack Anders, ja. Ett stort grattis till Jonas. Han blev taggad nu av hela juryn. Snart får ni se honom igen när han vänder sig tillbaka. Ett härligt tumult. Jonas går alltså direkt till final i Stockholm den 11 februari. Det börjar så smått bli dags för oss för att avrunda och vi säger ett stort tack för oss här idag. Vi har varit en helt fantastisk dag med grymt duktiga matlagare. Det ska vi inte glömma bort. De har varit extremt duktiga, levererat i tid och de har levererat väldigt god mat. Ja, vi har sagt det tidigare. Vi har två klara finalister. Sex stycken får vänta till den 24 november. Då kungörs detta. Vi vill gärna att ni är med oss den 11 februari i Stockholm. Vi sänder ju live därifrån också. Så titta då och ni som är i lokalen kom gärna och besök oss där också. Tack så mycket för idag.